Ta det lugnt någon. Åk ner, åk ner, åk ner. Ja men för fan Krille. Ja. Försöker man hjälpa till? Ja, nej, du är led då. Krille har flippat. Jaha. Lite, ja. Jag får köra ner där. Va fan. Bra där Pajt, bra satsat rakt ut. Tänkte du komma här snart nu jävlar. Jaha, tack för den! Nion. Ah, nej, det var jag har en gul bil kan jag säga dig. Ja, det var du som körde på mig. Ja, okej! Pajt! Ska du vara ärlig, vem var det Pajt? Du är alltid mitt i vägen. Ja, jag stod för fan stilla för att du skulle åka förbi mig. Jaha. Vad har ni på för färg? Nej, det är där sockan. Nej, var det du? Förlåt ni. Ja, gul bil. Jag ligger ju så jävla sist som man kan fan inte komma längre. Nej, så kör jag med det. Nej, jag för helvete! Ja. Precis. Tråkigt. Fan kan du komma dit så snabbt? Kommer den jävla gula bilen här igen? Se, tack! Patrik, ta det lugnt nu. Ta det lugnt. Gött är det sockan! Så jävla fint! Så jävla fint! Nej, kille! Åh! Oh.